Bara, det är en samlingsskiva, helt ny. Det är alla singlar vi har släppt sedan 1995 och lite innan till och med. Från 1991. Färdiga! Lärningsstaden för Hidrottan. Svävar, det hoppas jag att han inte gör. Jag tror att han är ganska rejält riggad. Så att inte Emilia får ro ut där. Och Emilia kommer att spela några av sina senaste hits från den senaste plattan som hon har släppt. Och Emilia har ju sålt över 4 miljoner skivor, vilket är helt otroligt imponerande. Ni känner säkert alla igen Big Big World som hon släppte. Istället för att har man under 7 cm så kommer man alltså inte delta. Det är ett av de viktigaste tingen. 9,5 cm! Du är bland de som springer högst klacka. Är det oroväckande? Det låter väldigt högt, 9,5 cm. Du tror att du fixar det här på så här klacka? Ja, vi får väl se. Vi får se. Det är nummer 116. Ja, får vi se. Och här har vi stövletter. Tajta. Tror att det där kommer vara till någon hjälp att de är så höga då? Stabil. Sätt dig på stället i Det är 7 cm precis. Det är stabilt i startområdet med studenter av väldigt höga. Världens hejaklack och råskön Stig måste jag säga. Du har pimpat upp dig själv för det här. Det är klart bara det, för sånt här stort tillfälle säger deltagare 73. Ja. Jag antar att vi är fulltaliga nu, eller har vi gjort det? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nej, 7 stycken tävlande i heat nummer 9. Vi har bland annat som en känd deltagare Freja Kjellberg nummer 73 som är toppmodellvinnare. Vi får se vad Freja kan gå för. Hon har väl, eller vi får se vad hon kan springa för. Hon kanske har en del träning i att springa i högklackat på catwalks och liknande. Ja, domaren går igenom de sista förberedelserna, och jag kan säga att det är väldigt mycket folk vid banan nu. Det här är ett intressant race. Rickard? Ja! Känns det bra? Känns mycket bra. Då börjar vi göra oss redo. På edra platser. Färdiga! Och de är iväg! Här har vi en kvinna i rosa som springer väldigt snabbt. De här tar oss upp och kämpar ändå! Ja, vi har en dam i rosa som ser ut att vara väldigt målmedveten och har flätor. Nummer 77! Det ser ut att bli nummer 77! Och där spräckte hon målsnöret!